Du har kanske som så många andra blivit ålagd att fylla i den här blanketten W-8BEN för att slippa betala amerikansk skatt på dina intäkter från YouTube eller AdSense på något annat sätt. Jag har lyckats reda ut hur man fyller i den, eller jag har lyckats fylla i den i alla fall och fått den godkänd. Om det är helt rätt vågar jag inte garantera, men den har gått igenom och det verkar fungera bra. Nu ska jag visa hur jag gjorde i alla fall. Du hittar mallen för att fylla i blanketten på ditt Google AdSense-konto och sen loggar du in på ditt Google-konto. Då kommer det upp en blankett. Skatteinformation för USA. Du väljer privatperson även om du har en enskild firma, annars är det företag. Och sen så klickar du nej för att du inte är bosatt och verksam i USA. Sen får du 2 alternativ att välja på och du väljer det övre, för det är den för vanliga människor. Sen kommer själva skatteformuläret. Här hade de fyllt i mitt företagsnamn, men det bytte jag till mitt riktiga namn eftersom det ska vara det namn som står på deklarationsblanketten. Och så väljer jag mitt land, alltså Sverige i det här fallet. Och sen utlands-TIN, det är i praktiken ditt personnummer, eller det är ditt personnummer du ska fylla i där. Så går du till nästa ruta. Sen ska du fylla i din adress och då är det precis som med alla namn på i den här blanketten att du får inte använda ÅEÖ för då får du bakläxa och får göra om det. Det är gatuadressen, postnummer och postort. Postnummer utan mellanslag. Och så kryssar du i rutan att postadressen och din permanenta bostadsadress är samma. Så, nästa. Då ska du kryssa i ja, att ditt land har ett skatteavtal med USA. Det är därför de inte ska dra någon skatt. Och vilket land frågar de? Och det är ju Sverige igen. Och sedan så kommer en lite mer komplicerad del. Under skattesatser och villkor. Här är det bara att kryssa i alla rutor och det finns bara ett alternativ vilket avtal det gäller. Det är artikel 7 stycke 1 på den första och artikel 12 stycke 1 på det andra. Och du väljer på alla 3 alternativen 0% reducerad källskatteskatt. De ska alltså inte dra någon skatt för dig eftersom du skattar ju i Sverige. Och skälet till att det ska vara så här det är att du är skattskyldig i Sverige och Sverige har ett skatteavtal. Så du kryssar i den rutan. Sen ska du granska de här avtalen att du har fyllt i dem rätt. Och det står ju samma saker som du har fyllt i tidigare så det ska inte vara några konstigheter. Vad jag såg det var när jag såg att de hade inte fyllt i mitt date of birth på den här blanketten automatiskt och den går inte att fylla i den här funktionen. Men det behövdes tydligen inte för de godkände min blankett ändå i slutändan. Den här blanketten, pappersblanketten, är ett elände att fylla i ifall man inte har den här hjälpen som AdSense erbjuder med den här lilla mallen de har lagt upp. För att det är massor med komplicerade tekniska skattetermer och så vidare. Jag känner mig att jag är hyfsat allmänbildad och kan hanka mig fram ganska bra på även på engelska språket. Men att förstå de här blanketterna det var på gränsen till min inkompetensnivå. Men tack vare den här mallen så lyckades jag få ihop det i alla fall så att det blev godkänt. Och när du har granskat blanketterna så trycker du på nästa igen och då kommer den slutliga certifieringen. Det i princip går ut på att du ska skriva under på att det är du som har fyllt i blanketten och att det är dig det gäller. Det är du som avses med det här avtalet. Då skriver du bara i ditt namn, det är precis som du gjort tidigare och utan ÅEÖ så fungerar det alldeles utmärkt. Utan ÅEÖ sa jag.
Sen ska du kryssa i att det är du som fyllt i blanketten och sen kommer lite avslutande information de vill ha. Det är om du har utfört några aktiviteter och spelat in dina filmer i USA. Om du har utfört arbetet i USA. Och det kryssar du i nej. Och så kryssar du i rutan också. Du har ingen liten filial i USA där du sitter och redigerar dina filmer. Och sen slutligen är det ett intyg om statusförändring. Det handlar om, har du tidigare fått utbetalningar från Google så kryssar du i den nedre rutan. Och har du inte fått det så kryssar du i den övre rutan. Sen är det bara att på heder och samvete intyga att du har fyllt i blanketten rätt och att förhållandena stämmer sedan nyår. Så skickar du blanketten och du är godkänd. Skatteinformationen för USA är klar till Google och du kan fortsätta att få pengar för det du arbetar med. Eftersom du sannolikt är i samma bransch som jag så behöver jag inte tipsa dig om vad du ska göra om du gillar den här videon. Gillar du den inte så får du hitta informationen på något annat ställe. Tack så hej, så hörs vi.